Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna vecka blir det fullt fokus Asien. Jag har besök av Jinning Wang. Mm. Välkommen! Stort tack! tack för du, du jobbar ju och har varit med och grundat Nordic Asia. Ja. Ett investmentbolag med fokus på Asien, men ni utgår ju härifrån Norden. Då. Absolut, så vårt fokus är ju egentligen att ta fram en koncentrerad investmentportfölj mot Kina konsument främst. Då. Ja. Eh, som då erbjuder nordiska investerare ett en väldigt enkel sätt att få tillgång till underliggande marknader som vi ser där Kinas inhemska marknad börjar växa ordentligt. Ja. Så Det är det vi gör. Och det det är gör. därför jag ville ha med dig också. För att mm. Det känns verkligen som att Kina har ju bubblat länge. Det är en tillväxtmarknad och det händer saker där väldigt snabbt. Mm. Men bara ta ett sånt här år så har det ju satt sig på sin spets. Världens ekonomier går på knäna efter coronaviruset. Mm. Kina kommer att vara ett av de få länder som förmodligen gör en positiv BNP-utveckling mm. 2020. Mm. Och det där ser ut att fortsätta en bra bit in i framtiden. Mm. Och, och min bild är lite så här. För mig, Kina är ganska outforskat. Så att du kommer få lära mig en hel del och du kommer få lära oss lyssnare en hel del. Absolut. Men min bild är att det finns ganska många bolag där med en liknande affärsmodell som de storbolagen vi har i västvärlden. Skillnaden är att de har liksom den kinesiska, inhemska marknaden. Mm. Och, och den är stor. Mm. Det är en, en miljardmarknad och lite till men Stämmer det? eller liksom är, Skiljer sig bolagen? Det gör de ju på visst sätt också. Men, men det finns ganska många likheter med väst, västerländska bolag? Absolut. Eh, om vi börjar lite grann på de stora trenderna ja. som vi ser i K Kina så är det ju så att eh, jag har ju bott i Hongkong och sen jobbat i Kina i de senaste sex åren. Så att jag har ju verkligen sett och varit delaktig i just Kinas nuvarande skifte. Tidigare, om man tittar tio år sedan, så är ju Kina väldigt mycket av en exportledd ekonomi. Export och infrastrukturledd ekonomi. Och om man tittar på alla länders historiska utveckling så är det alltid att man börjar från jordbruket. Sen så börjar man med infrastruktur och export och sen till slut så börjar man bygga upp den inhemska marknaden. Mm. Så att det som vi ser just nu, det är ju egentligen Kinas skifte från att vara infrastrukturledd och exportledd ekonomi till en inhemsk marknad. Den inhemska marknaden, det är det som verkligen har tagit fart på de senaste åren. Ja. Eh, och det är just i den inhemska marknaden som vi egentligen ser också uppfödelsen av de här giganterna som ja. har en väldigt stark exponering mot den inhemska köpkraften i den Kinas inre marknad. Men, men kommer det, det är svårt att se om framtiden, givetvis, men så här, de har ett fokus på den inhemska marknaden, men tror att de kommer att försöka på världsdominans, som ett, säg Spotify, som vill liksom breda ut sig så mycket som möjligt? Eller kommer det att vara väldigt mycket fokus Kina mm. liksom på en överblickande framtid? Eh, det är en väldigt bra fråga. Och det första som man ska, man ska börja tänka i den frågan så är det ju så att eh, de här riktigt stora bolagen... När man har en stor ekonomi så börjar man alltid att försöka mätta den inhemska marknaden, ja. för den inhemska är så pass stor. Eh, om man tänker på Kina, Kina har 1,4 miljarder invånare mm. och inhemsk marknad står för cirka ett 9 av av GDP. Och Det är den inhemska marknaden som växer nästan 10 per år. Mm. Så att om du startar ett bolag och vill ha 400 miljoner kunder, det finns redan i Kina. Ja, ja. De behöver inte så, inte ja. så mycket längre. Så, att, så att det finns en... en, en de stora bolagen, till och med Alibaba, till och med idag, har ju mer än 95 av försäljningen i den inhemska marknaden. Så att det, det räcker med att den inhemska marknaden för att de här bolagen ska bli väldigt, väldigt stora. När ja. de väl har blivit en, en just, tillräcklig storlek, då kanske den utländska marknaden blir intressant för dem. Ja. Men det är faktiskt samma sak för många amerikanska bolag som egentligen finns eh, mestadels av sin försäljning i USA endast och inte har gått utomlands. Ja. Så det är det som vi ser nu idag. Men det är klart att det finns ju ambitioner för många bolag att gå utomlands. Men just att den inhemska marknaden är så pass stor så det, tar, det räcker. bra. Ja, men jag och de har en sån medvind också då om exakt. den inhemska marknaden växer. Exakt. exakt. Men jag tänker. Jag måste ju också, för mig och jag tror för många eh, liksom västerländska investerare, så ser man på Kina mm. med lite skeptiska ögon. Mm. Man, man ser en politisk oro, eller det är i alla fall den bilden man får av det. Eh, det är liksom eh, någon variant mellan kommunism och marknadsekonomi. Mm. Det är liksom när man får. Du får mer än gärna sudda ut dem om de är bara liksom, min stereotypiska bild. Ah. Eller finns det, är de, är de realistiska de här politiska riskerna. Jag tror det första är att man, man måste vara där för att förstå. Ja. Och det är det som jag tycker nästan att det är fördelen för mig själv, då, för att jag har ändå jobbat där i sex år. Ja. Och om man tittar lite på hur Kinas ekonomi, var det egentligen som skiljer sig mot den som vi har här i Sverige. Man kan säga att Kinas ekonomi den kallas lite mer som the socialist market economy. Ja. Och vad det innebär egentligen, att det är en kombination av både långsiktig stadsplanering och marknadsekonomi. Ah, okay. ja, och I Kina brukar man kalla det att man har en kombination av den invisible hand, Den osynliga handen av marknaden ja. men också den synliga handen av långsiktig planering, vilket är staten. Ja. Och att de här två krafterna liksom samverkar i ett, ett och samma system. För att Deng Xiaoping när han började reformera landet så sa han väldigt klokt att även i, en socialistisk marknad finns det en eh, även i ett socialistiskt land så finns det en marknad och även i ett kapitalistiskt land så behöver man planering. Mm. Så det är egentligen en kombination av planering och marknadsekonomi. Och Om man kollar på marknadsekonomin så är ju liksom privata sektorn står för ungefär 60 procent av GDP och 80 procent av employment. Så det är ju ja. en väldigt stor sektor, den fria ja. ekonomin. Men det är, det är mer, lite mer samspelt mellan government och sen så marknaden. Och Man måste bara förhålla sig till det om man ska agera i den marknaden. Ja. Um, så att, ja, men det, det ger en bra bild av det. Alltså, mm. Det är en stadsplanering som pågår. Mm. Och, och det är lite... Precis som du är inne på, att även i ett väldigt kapitalistiskt land som USA så finns det ju fördelningspolitik, planering med mera. Ingenting är helt fritt någonsin. Mm. Men man är ju då kanske i västerlandet, eller liksom västvärlden mer van vid att ha möjligheten till liksom, den friare marknaden. Det är fortfarande en ganska stor offentlig sektor i Kina och det kommer det kanske vara då över en beskådlig mm. framtid. Ja, men som sagt, så den fria ekonomin står redan för ja. 60 procent av GDP, ja. 80 procent av employment. Så den, ja. den har ju tagit eh, större eh, marknadsdelar även i den kinesiska inhemska marknaden. Ja. Men det som finns kvar, det finns ju många statsägda bolag, ja. eh, state owned enterprises och sådär. Så de, eh, det tar väl lite mer tid innan de ska börja privatiseras. Men många av de state owned enterprises, de är noterade idag. Så att Om du kollar på de stora bankerna i Kina, de är ju allihopa noterade bolag. Och mm. även till exempel ett bolag som heter China Railway Corporation, så höghastighetsbolaget. Det är också en state-owned enterprise men den finns också börsnoterad. Oh, men visst är det även i många av de stora populära börsbolagen så finns det något inflytande från staten? eller gör det det Eller gör det inte det? Om man tittar lite till exempel på Alibaba då, som ja. är ett väldigt stort, stort bolag så är det ju såklart att äh, äh, Alibaba måste alltid äh, jobba inom det ramverk ja. som finns inom landet. Så man måste ju ha en väldigt dialog och samarbete för att bolagen ska växa. Men så är det, Men så är det för Volvo, ja, exakt, och H&M exakt, exakt, exakt. Vi måste ju alla förhålla oss till de marknadsregler som finns. Ja. Finns det en ny bestämmelse som GDPR, eller i Kina, så var det väldigt strängt på sustainability och minska utsläppen. Då måste man ju förhålla sig till de regler som finns. Eh, och, även, eh, och även när det gäller liksom, marknadsdominans och, ja. och eh, monopol etc. Då är det klart att eh, eh, regulatorn har ett intresse för att reglera marknaden. Och då måste alla privata bolag, oavsett om du är Jack Ma eller ett stort företag, ja. måste förhålla dig till de regler som finns i det landet om du vill ha agera i den marknaden. Ja. Eh, ja, men det är fullt rimligt. Men vad, vad skulle du säga då, som ändå har varit där och mm. jobbat, mm. Eh, men har ju också varit och spenderat en stor del av ditt liv här i Sverige. Ja. Vad känner du, liksom den nyhetsrapporteringen vi får därifrån, är den trovärdig då? Eller är den vinklad mot att man försöker förstärka de där politiska riskerna mer än vad de är? Jag skulle säga generellt så har vi lite för lite information. Ja, okay, ja. <laughs> det ja. skulle jag säga. Så till exempel när många av de här bolagen börsnoterades de här senaste åren. Xiaomi som börsnoterades 2018 och kom in på värdering på cirka 50 miljarder USD. Vi, vi hade väldigt liten rapportering om det. Ja, ja, verkligen. Jag kan inte säga att jag ens noterade det så väl. <laughs> ja, precis. Och även till exempel idag nu. Nu märker man i och för sig att nu börjar man picka upp ännu mer. Så nu ser man ändå på nyhetsflöden. När JD.com rapporterar, Alibaba rapporterar. Att det kommer någon typ av äh, ja. nyhetsflöden. Men mängden information, både bra och dåligt, det tycker jag är faktiskt är väldigt liten. Ja. För ett så stort land och, är, och så många intressanta bolag som finns i den sektorn. Och Det är ju liksom ett av våra huvud... Om Syften är att avkoda det som händer i Asien, mm. för att förstå det med mer objektiva ögon. Det finns alltid möjligheter och risk i alla ja. investeringar som ja. finns ja. i alla ja, marknader. Så. Men man måste få bra information. Ja. Och Vi vill såklart hjälpa till så att vi minskar den här informationsasymmetrin. Mm. Så man får mer information och då, därmed kan man fatta bättre beslut. Ja. Så att det är väl det som jag tror är största nackdelen, att vi får för lite information. Ah, okay. ah, men det, ja. Så kan det mycket väl vara. Men, men liksom Hongkong också, det var där du jobbade. Ja, äh, ja. När, när var du i Hongkong senast? Det har ändå varit oroligheter nu ett längre tag. Mm. Eh, jag har varit i Hongkong sedan 2014. Ah, okay, ja. Så det är rätt många och, år. Men, och hur, har du liksom, hur tolkar du in de oroligheterna som pågår där? I Hongkong det var ju i och för sig ett par år sedan nu som det var som, som mest. Då. Så jag ja. tror det var, var det 2018 eller 2019 ja. som de här liksom, just den här lagen som passerades, som, som, som sedan blev väldigt stora demonstrationer ja. etc. etc. Uh, och sen så kom ju covid nu i år då som gjorde så att det blev väldigt tufft för alla företagarna i Hongkong lokalt. Mm. För Först så hade man demonstrationerna <laughs> ja. som påverkade businessen som usual under en längre period. Sen kom ju hela covid under hela det här året. Så det vi har sett i Hongkong det är faktiskt att många butiker har stängts. Ja. Alltså konkurs stängt. Ja, konkursstängt. Många restauranger, många retail. Och det, tar, det tar väldigt lång tid innan de retailerna kommer tillbaka igen. För att Hongkong är väldigt beroende av kinesiska turister. Mm. Så, därmed så med både protesterna som har varit oroliga, det har varit svårt att liksom, ja, ha affärer som vanligt. Plus covid som har gjort så att liksom, ja, många som är fokuserade på retail och turism har det väldigt kämpigt i år. Ja. Hongkong men, men Hong har ju historiskt sett varit lite den här bryggan, mm. Asien mellan västvärlden, mm. och har ju varit en väldigt väldigt viktig del för den totala kinesiska ekonomin, mm. även om Hongkong mm. inte alltid har, liksom, det är inte helt och hållet kinesiskt. Så. Men, Spelar det fortfarande lika stor roll? För nu finns det ju ändå Shenzhen och ja. liksom de andra ja. stora inhemska kinesiska städerna. Ja, absolut. Och Det är det som är så intressant om man tittar lite historiskt. Ja. Så att När Hongkong eh, överlämnades tillbaka till Kina 1997 så var, jag tror Hongkong stod för nästan 30 procent av Kinas, hela Kinas GDP. Ja. Nu, idag så står Hongkong för cirka 23% procent av Kinas GDP. Oj, det är en enorm skillnad. Ja, eh, och det är ju mycket på grund av att de inhemska markerna har vuxit till sig under de senaste 20-30 åren. Men Hongkong är fortfarande väldigt viktigt för Kina. För det är fortfarande en brygga liksom, utåt, som du sa. Ja. Hongkong är fortfarande ett väldigt stort, liksom, ett viktigt finansiellt center. Och det är därför du ser de här största bolagen är noterade i Hongkong. Mm. Och Det är för att man ska ha de här fria kapitalflödena och att man har en växelkurs som är peggad mot dollar. Så jag tycker att Hongkongs position i den finansiella marknaden den är den är svår att ersätta. Ja, ja. Eh, och, och just nu så ser vi ännu fler bolag som egentligen väljer sig att notera sig i Hongkong istället för USA. Vilket gör så att Hongkong kanske blir ännu mer relevant för många av de här bolagen som kommer till börsen. Som söker både utländskt kapital men också inhemskt kapital. Och då blir Hongkong en väldigt bra brygga. För just det. det. För nu är det ju ganska många kinesiska bolag som är ADR-noterade i mm. USA. Mm. Och då får man ju också komma ihåg att USA har ju varit ute och, och slängt lite käft mot Kina. Mm och börjar nu ställa eventuellt och kanske lite mer krav. Det kan ju göra att de här bolagen då kanske söker sig till Hongkongbörsen mm. istället. Mm. Så att det fortfarande är tillgängligt. Absolut. Och Det har man ju sett nu. Liksom till exempel Alibaba gjorde en dubbelnotering i Hongkong ah, okay. och även JD gjorde en till liksom, dubbelnotering i Hongkong. Så nu finns det ju båda de bolagen noterade i USA och i Hongkong. Ah, det ser man. Hur, hur ser liksom den kinesiska aktiemarknaden ut? Eh, liksom fastland Kina, Hongkong. Hur många bolag finns det? Av det som vi kan investera som utländska investerare så finns det cirka 5 000 bolag. Okay. av det som vi kan investera. Men sen så inhemskt så finns det betydligt fler bolag som noterar Men eftersom vi, eh, vi kan bara handla bolag eh, under en speciell arrangement som heter Shanghai Stock Connects via Hongkong. Då har vi tillgång till cirka 5 000 bolag som vi kan investera Så det är ett väldigt stort universum. Ja. Och Jag tänker att det är de 5 000 ungefär största bolagen som man har tillgång till? Eller? Mm och sen när de andra då är lite mer small, medium size. Mm. Okay, ja. Hur, hur liksom navigerar ni då på den kinesiska marknaden? Vad är er investeringsfilosofi liksom mm. för att komma åt? Mm. Absolut, och, och vi delar gärna lite mer hur vi tänker och filosofi. Och jag skulle säga att vi tar faktiskt en väldigt balanserad investeringsfilosofi som bygger lite på asiatisk kultur och även mycket svensk investeringsfilosofi. Mm. Så att om vi börjar lite grann hur vi ser på samhället generellt så kan mm. vi säga att ähm, egentligen så är ju samhället som vi är uppbyggda idag. Äh, det är ju uppbyggt av privata bolag som skapar tjänster för att samhället ska fungera. Så att egentligen är bolag, det är ju, skapar ju en samhällstjänst, vare om det är tjänst eller en produkt mm. som servar liksom hela samhället. Men det som är intressant för oss det är ju att eh, vi som aktieägare vi kan vara ägare i eh, bolagen. Så, så länge samhället behöver alla de här tjänsterna som podd, som mobiltelefon etc., etc. så kan vi som ägare i ett bolag få exponering till just eh, den underliggande vinsten. Så att, eh, och, och Egentligen så har ju liksom hela aktiemarknaden, både här i Sverige och även i Kina, fungerat på samma sätt. Att Nu är det mer och mer privata bolag som bygger upp hela samhället i Kina. Och Så länge samhället behöver de här känslorna så kan man faktiskt bli aktieägare i de bolagen. Ja. Och när vi väljer ut bolag så tittar vi väldigt mycket på bolagets affärspotential. Och det skiljer sig inte så mycket från om man investerar i Kina eller i Sverige. Nej, ja. men, men det viktigaste jag tänker när man investerar i bolagspotential så har vi ett ramverk där vi tittar både på bolagets affärspotential från två håll. Det första hållet är att titta på marknadens affärspotential. Det vill säga, innan vi analyserar ett bolag och kollar på är det en bra affärsmodell, är det en bra finans, så försöker vi förstå. Är det här bolaget ja. i en marknad som har underliggande stark tillväxt? Typ digitala betalningar? Digitala betalningar eller konsument-upgrade e-commerce, strukturell tillväxt. Alltså, det måste finnas market-growth potential. Ja. För att har vi ett bolag som är i en äh, strukturell tillväxtmarknad, äh, då rider det med stormen, inte mot stormen. Ja. Så det viktigaste när man hittar bolag det är, finns det en väldigt bra marknadspotential? Finns det strukturell tillväxt i den marknaden? Man måste börja där. Och sen försöka förstå, är det här bolaget? Har den en väldigt stark konkurrenskraft? Har den en stark värdekedja? Både downstreams, vilket det betyder försäljningsmässigt, varumärkesmässigt äh, liksom, äh, och säljledet och sen även på värdekedjedelen som är liksom, produktsidan och nya produkter. Mm. Med den här kombinationen av market potential och även bolagets egen förmåga. Då försöker vi förstå bolagets långsiktiga potential. Mm. Men det börjar väldigt mycket på att förstå marknaden. Ja. Ja. Eh, och sen så tänker vi, hur mycket av det här potentialen är återspeglad i pianellen idag? <laughs> mm. För vissa kan ju ha riktigt bra bolag som Spotify på väldigt tidig bas. att man förstår av med social tillväxt, ny produkt, global marknadspotential. Eh, Men mycket av Spotifys tillväxt och intjäning kan man ju inte se i räkenskaperna idag utan har det det realiserats menar du? Eller? Precis. precis. Ja. Utan det tar ju många år innan ja. man kanske växer in till den potential som finns och adresserar hela marknaden. Så när vi tittar på bolag och investerare så försöker vi först förstå bolagets affärspotential och sen hur mycket av det finns reflekterat i dagens PNL och hur mycket av den PNL finns reflekterat i dagens värdering. Ja, okay, ja. Och, och Som investerare här så, så vet vi ju att, att få en bra avkastning på investering. Det finns egentligen två sätt. Det ena är att man, man, man får en bra multipelhävstång. Det vill säga ja. att man köper den på en låg multipel och man säljer det på en hög multipel. En annan sätt är ju egentligen att få tillgång till underliggande vinsttillväxten i bolaget. Ja. Eh, och I den bästa världen kanske en kombination av det? Eh, precis, i bästa världen är det en kombination av det. Där man både liksom <coughs> kommer in i bolag med ja, låg multipel, bra vinsttillväxt och får en dubbeleffekt av det. Ja både multipla expansion och även underliggande vinsttillväxt. Och med de, de synsätten, så det vi gör i Kina egentligen, vi applicerar samma metodik. Ja. Där vi egentligen försöker förstå, okay, vilka bolag finns strategiskt positionerade i ett par underliggande strukturella tillväxtmarknader? Och via deras bolagsmarknadspositionering marknadspositionering har en stadig, gradvis återkommande vinsttillväxt? Och Det är det som jag tycker kanske skiljer sig väldigt mycket i Kina gentemot i, i Sverige. För att i Kina så har vi en växande marknad. Och den, i den växande marknaden så har vi väldigt god organisk tillväxt. Så att om man tittar på i portföljen som vi har nu i Q3 så uppvisar det i snitt bolagen en organisk tillväxt på 26 oh. Nu växer ju Sverige också, men kanske inte riktigt med de siffrorna. Inte med de siffrorna. Inte med de siffrorna. Och det är det som gör så att vi tycker att Kina, eller speciellt inom Kina konsumtion, att, att det finns väldigt många bra förutsättningar för en bra investering. För att vi kan komma in i de här bolagen relativt tidigt och det finns en sån tydlighet i marknadens eh, behov och även att det finns så tydlig organisk tillväxt i bolagen. Och via de här bolagen så kan vi få en exponering till underliggande marknad och sen så få en bra återkommande till, vinsttillväxt i bolagen. Ja. Och Därmed så blir det en väldigt bra investering på sex. Så det, Även om man kanske kommer in lite tidigt på någon hög motiv, <går> någon gång men på grund av att det finns en tydlighet i vinsttillväxten i de här bolagen så över tid så kan man få en bra då, avkastning på grund av den affärsfundamenta. Ja, affärsfundamenta. Ja, äh, verkligen. Men, äh, lite nyfiken på... Kinas tillväxttakt har ju ändå pågått under en längre tid. Reflekteras det i prisbilden idag? Är, är det liksom om det nu finns något sånt enkelt P-snitt över hela börsen. Mm. Är den kinesiska marknaden ganska högt värderad men har också en förväntad hög tillväxt så att det kanske blir rimligt? Är den typ mediumvärderad eller en ganska lågvärderad? Jag, vet inte, jag bara tänker att det är inte är så mycket ännu utländskt kapital som Nej. har sökt sig dit. Mm. Så det kanske inte är liksom värderat i högsta spannet. Eller hur ser det ut? Eh, om vi tar vårt benchmark-index som heter MSI China så handlar det på cirka P 15. Ja, Det är ju fullt rimligt värderat då. Och med en hög liksom, organisk tillväxt så är det ju till och med billigt. Absolut. Uh, och, uh, och anledningen till det är att det finns ju väldigt många bolag i Kina också. Och Sen så är ju andelen utländska kapital i Kina fortfarande väldigt låg nivå. Så här i Sverige så tror jag att uh, vår exponering mot Kina av det som är Kinafonder, cirka en halv procent av total AUM. Uh, av allt fondsparande? Liksom. Ja, ja. Precis, precis. Men sen finns det ju lite globala fonder, så max kanske en 2 exponering mot Kina. Då. Så det är en väldigt liten andel och så ser det också ut uh, internationellt. Mm. Så mycket av kapitalet som, som handlas i de här kinesiska bolagen är ju inhemskt kapital. Mm. Uh, och, och sen är ju också att Kina har ju många för, företag också. Ja. Så det finns ju de här statsägda bolagen och då handlas ju de på lite lägre P E-talen. Sen har vi ju de här uh, nya bolagen till exempel Alibaba, Meituan etc. etc. Ja. De handlar såklart på en lite högre multipel, ja. men i snittet ligger vi faktiskt på P 15 och eh, Även om man tittar på Alibaba idag som ett bolag som växer nästan 30 och tjänar 25 procent i ebit så handlas det till eh, p 24 för nästa år ingående år. Vilket är ju fullt liksom rimligt. Den är inte Stor så... skillnad mot ett Amazon som handlas ju betydligt mycket dyrare. Ja, och där finns ju mycket mer kapital som går in i Amazon. Både ja. det som finns här och även det som finns i, i USA. Och, och själv också. Men det är en intressant observation att det är så pass lite kapital all allokerat till Kina. Mm. Om man bara ser till uh, den totala G, liksom BNP. Det är ju ett väldigt, väldigt stort land. Totala börsvärdet än så länge är det ju inte i närheten av lika stort som USA. Mm. Men man kan ju kanske då på sikt tänka att om vi nu har den här fortsatta organiska tillväxten, mm. ja, allt annat lika borde den där, det marknadsvärdet öka ganska kraftigt. Ja, absolut. Men, men, jag vet inte om du har någon känsla för det, men hur, hur ser liksom, investeraren ut i Kina? Är det vanligt bland privatpersoner att man köper aktier? Mm. Eller liksom, sparar många kineser via fonder? Mm. Så att det är institutionella placerare som i sin tur äger mycket? Mm. Har du någon känsla för det? Ja, um, jag ska säga, um, det finns lite skillnader i um, den inhemska marknaden. Men i Asiers, alltså på den inhemska marknaden, så, i, i, så, börserna så kan man säga att det finns Hongkongbörsen ja. uh, och sen finns det Shanghai-Shenzhen. Det är de stora börserna. Uh, Shanghai-Shenzhen kallar man mer eller mindre Asiers. Liksom. Det, det, det är de stora, största bolagen inom uh, Shanghai-Shenzhen. Och Inom Asiers finns en väldigt hög andel retail investors Jag tror att den andelen är över 60 Mm. Som är retail. Så det finns väldigt många retail-investerare. Och det är ju privatpersoner? Precis. precis, precis. Men, men andel fonder är faktiskt relativt låg penetrationsgrad. Så jag tror att en genomsnittlig kinesisk investerare har cirka fem procent investerat i fonder. Okay. <laughs> Men man, man, man handlar lite själv då liksom, mm. via, via aktieposter. Men fondandelen är ju den som växer absolut mest och det finns mycket mer etablerade fonder som reser kapital nu det här året i den inhemska marknaden. Men vi ser också väldigt många så ska säga, utländska fonder som reser pengar internationellt då, för att komma in till den kinesiska fondmarknaden. Mm. Um, så den fondmarknaden i Kina det är verkligen en, en bransch som bommar. Det är ju väldigt bra för den inhemska marknaden för att det kommer in mer och mer professionella investerare. Mm som gör så att värdering och hur marknadsrörelsen sker blir mer <gör> reglerat ja, ja. och mer professionellt. Då. Så det ja, är det är att... och jag tänker också att, bara, att man får kanske lite bättre pensionssystem vilket ja. gör att löneavsättningar mm. gör in i pension och pensionsfonder som mm. i sin tur blir långsiktiga ägare mm. på börsen. Mm. Det är ju sådana processer som vi har haft redan sett i västvärlden mm. som förmodligen på sikt kommer att komma även mm. i Kina. Absolut. Men nu, ska vi snacka lite? Du var inne lite på Alibaba. Det finns ju många spännande bolag, vi måste ju prata en hel del om dem. Alibaba ja. känns ju som den självklara. Det är den jag tror de flesta känner till ganska väl här i Sverige. Ja. Men ska vi inte bara lite övergripande, det här är min slarviga förklaring. Ja. Men ett Alibaba, det är som ett Amazon, fast i Kina. Hur mycket fel har jag när jag säger så? Jag säger att du har väldigt mycket rätt. Ja. Men, <laughs> tack så mycket. <laughs> men men, men jag, kan, jag, kan, jag kan gå igenom lite historien och lite hur, hur Alibaba är positionerad. Och så. För Det här bolaget är väldigt intressant. För var att egentligen så var det så det Affärsmodellen för Alibaba var mycket mer en B2B-portal. Så, så så egentligen Som Alibaba började var lite mer som Gula sidorna för att förmedla och, och förtydliga västerländska inköpare att hitta fabriker som man kunde såsa från. Som så man kan köpa kanske lås eller man kan hitta en leverantör av kläder etc. etc. Så det var mycket mer de Gula sidorna. Men 2003 så träffade grundaren Jack Ma, den här japanska grundaren som grundade Softbank. Mm. Uh, ja, så Han heter Masatoshi Sans han som grundade Softbank. Och han då träffade Jack Ma och sa till Jack att vet du vad, det här med Ebay i Japan, det verkar fungera jättebra. Du Jack, du borde köra Ebay i Kina. Och Efter det då så fick han en investering från Masatoshi San och eh, därmed så flyttade affärsområdet från ett B2B-portal till en B2C-portal. Mer eller mindre kan du säga att Alibaba skapade eBay av Kina. Ah, okay, ja. Ja, och utkonkurrerade eBay i Kina också. Ja. <laughs> så vad Alibaba idag egentligen är det är att Alibaba äger inte varor själv. Eh, utan de är egentligen en plott, plattform som hjälper dig som Nike, hjälper dig som H&M eller hjälper dig som äh, Alexander <laughs> att lägga upp en butik på Alibaba och sen sälja dina produkter online till slutkund via deras äh, portal, via deras logistiknätverk, via deras liksom, betalningssystem. Så Det är vad egentligen Alibaba är. Så att Alibaba äger inte var och själv. Nej utan Företag signar upp sig, de tar en katt på varje försäljning, exakt. ser till att logistiken funkar, ja. snabbt smärtsfritt leverans ja. och sen även betalningslösningen. Då. Ja. Exakt. exakt. Eh, och eh, då kan man säga så att Alibaba är ju en portal. Men skillnaden, det som är intressant i Kina är eh, som Alibaba var verkligen pionär i marknaden. Så de började den här liksom B2C-pivoten redan 2003. Så har de skapat sig en marknadsandel på över 60% i marknaden idag. Ja. Av all typ e-commerce? Av all e-commerce i hela, ja. hela Kina. Och nu finns det ungefär 800 miljoner användare på Alibaba just nu. Eh, är ja. men, men än så länge påminner det ju då ganska mycket om ett Amazon. Ja, eh, men Amazon Marketplace då. Ja, ja, service ja. Det har de inte. Det har de också, men Eller, den är inte ja. så stor som andel av intjäning och resultatet. Då, men Nej, de har en del. Ja. Men det som är intressant att förstå är att när man idag på, eh, liksom ska köpa någonting på internet i Kina så går man egentligen bara till de här plattformarna. Och där är Alibaba nummer ett, 60% marknadsandelar. Sen har du JD som är nummer två och sen Pinduoduo som är cirka 9% marknadsandelar. Så att man hoppar över Google på det här sättet. Mm. Så att du behöver inte, du går inte till Google och säger ja, men ”snygg klocka, jag den här, utan du går direkt till en av de här plattformarna, vilket gör då eh, Alibaba att de är både som Shopify, om, det är, om man tittar på den, den, den tekniska delen, ja. den plattformsdelen, men även Google Ads För att de har så mycket trafik på, den, på deras sida. Ja. Så att du som kund, du som vill sälja på HN, du måste mer eller mindre sälja på Alibaba. Annars är du inte relevant. För att, eh, från Alibaba får du både den, den tekniska plattformen, men du får också trafiken. Ja. Och för alla som jobbar med e-commerce vet ju att trafiken kanske är viktigare än den tekniska plattformen. Ja, ja. Och därför så blir Alibaba så dominerande. Och varför Alibaba har haft så en bra tillväxt är ju väldigt mycket av att e-commerce har ju en strukturell tillväxt. Så e-commerce, eh, i 2012 var cirka 56 procent penetration av total retail. Ja. Nu ligger siffran på nästan 25 procent. då har du Alibaba som har. Vad så nu? Fysisk eh, handel är 25 procent ungefär? Ja, E-commerce e e e e nästan 25% av totalhandeln idag. Ah, okay, okay. Ja, ja. Ja. Eh, och, och Alibaba har då 60% i den här marknaden. Eh, så det är därför som du har sett en så fin tillväxt i Alibaba med mellan liksom, 30-40% varje år. Just för att eh, du har ökande andel e-handelspenetration ja. samtidigt som handeln i sin tur ja, eh, liksom ökar. ökar och sen har man en dominerande marknadsställning. Så att om man tittar på kursen för Alibaba så noteras det bolaget till 70 USD dollar 2014. Nu ligger det på 280 USD. dollar ja. Så kursen har ju fyrdubblats under sex månaders period. Så det är väldigt bra. Men mycket av det beror verkligen på att bolaget har växt år efter år och inte så mycket på den här multipelfluktuationen. Utan mycket, mycket mer beroende på av stadigt organstillväxt. tillväxt. Och om man antar att det är bara 25 procent av all försäljning sker online så finns det ju fortfarande 75 procent att gnaga in på. Absolut. Och det finns en väldigt stor skillnad när det gäller e commerce penetrationen i de här stora städerna, T1, T2 städer gentemot lägre T3, T4 städer. Så det finns mycket att hämta inom den delen fortsatt. Men sen är det ju också betalningslösningen. Alipay är ju en ganska spännande del, vilket också har ju hållits på att transformera om till någon Ant Group. Ja. som skulle nu börsnoteras, ja. men pluggen drogs. Ja. Ska vi börja någonstans i vad är Ant Group lite liksom övergripande? Mm. Eh, absolut. Så att, eh, om man säger liksom, betalningsdelen, den är ju en väldigt essentiell del för e-handel i Kina och eh, Alibaba var tvungna att ta fram sin egen lösning för att lösa problemet för handlare och eh, säljare. Så att, eh, bolagets Alipay var ju egentligen lite mer det började som en liten escrow service där man tog in pengarna från kund och när man fick pengarna till kund. Det är då man egentligen sa till mera att, att nu kan du skicka varan. Så man var lite av en, okay. en liksom escrow ja, service. Bara verifiera ser Ja, precis. Ja. Och det var egentligen grunden till finanstjänsten Alipay. Men sen så 2011, 2011 så spinnade man av just den här delen som är betalningar till ett separat bolag. Mm. Och Det heter idag Ant Group. Då. Så då, från Alibaba så var det egentligen ett affärssegment kan man säga inom hela koncernen. Sedan 2011 så spann man av det till ett spin-off bolag då, som heter Ant Group idag. Och det som gör Ant Group väldigt unikt det är nämligen så att från att vara en, nästan Paypal, kan man säga ja. för e commerce sidan så börjar man gå mot mobila betalningar. Och Det här skiftet skedde runt 2012 faktiskt. Att Mycket av betalningar, förutom onlinebetalningar, så blev det väldigt mycket att man använde mobilen för betalningar offline. Så att... Det är den här man har hört många av, ja. att de liksom använder sin mobil bara när de går in i butiken, betalar med den. Ja. Att det fenomenet har vi ännu inte riktigt sett penetreras i Sverige. Mm. Man har ju fortfarande sina plastkort ja. som man använder. Mm. Väldigt få sedlar förvisso, men, mm. men man betalar inte sällan. Man betalar inte så ofta med mobilen i Sverige, men det gör man då kanske i Asien? Ja, och det, ja precis. Och det tog verkligen fart. Det, det märkte jag väldigt tydligt själv. att eh, ja, Runt där 2012 så började man komma igång med mobilbetalningar och sen 2014 så, så blev det en explosionsartad tillväxt i mobilbetalningar. Och väldigt snabbt så var det så att hade man inte Ant Alipay eller WeChat Pay så kunde man inte betala taxin. Och det gick väldigt väldigt snabbt. Ja. Och då skulle vi säga, så då blev ju transitionen från Alipay att vara en e-handelslösning en e till en mobilbetalningslösning. Och Alipay är idag den största mobilbetalningslösningen i Kina och har mer än 5% av marknaden. Så att, eh, I bolaget Ant Group så kan du säga att ett väldigt stort ben i det bolaget är idag mobila betalningar. Mm. Men det som gör själva Ant Group i sin tur intressant är att förutom mobila betalningar så är egentligen appen då. Ja, ja. <laughs> som, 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 som finns, som används, den heter ju Alipay. <laughs> okay. ja, så bolaget heter Ant Group och sen heter applikationen Alipay. Då. Så att Alipay är ju, ska man säga, så att du har en väldigt stor del när man använder mobila betalningar som en del. Men utöver det så kan du faktiskt handla alla Alibabas tjänster i Alipay också. Så att du kan till exempel ja, boka en taxi, du kan köpa en produkt på Taobao, du kan beställa mat på, på Alipay också. Ja. Du kan boka hotell på, på Alipay-appen också. Så Då har du kombinerat att en superapp som du använder för många mobila betalningar men på den mobila appen kan du också ja, ja, köpa saker. Och, ja. och du kan, du kan men det här atera. är som en mix av både Google för att hitta hotell, en Uber för taxi ja. en eh, liksom, eh, matbeställningsapp och allt sånt. Ja, ja. Och visst finns det även aktiehandel? Aktietransaktioner med mera. Ja, ja, och det är den sista delen. Det är ja. det sista delen som jag tänkte gå in på. Så då har du mobildelen, du har daily services och den sista delen på Alipay det är faktiskt försäljning av finansiella tjänster. Mm. Så på Alipay, så förutom mobila betalningar de här daily services så kan du faktiskt köpa fonder. Ja. Du kan ta krediter och du kan köpa försäkringsprodukter. Och det är det som gör Alipay en väldigt unik bolag just att du har egentligen tre ben i, ett, i en app. Du har mobila betalningar, du har daily service och du har distribution av finansiella tjänster. Om man ska förstå det här lite grann så är det ju så att eh, strategin med Alipay det är ju verkligen att via mobila betalningar mm. göra så att du blir nästan beroende av appen. För att du, du ja. går till 7-Eleven så måste du använda ja, ja. Alipay. De tar en liten katt på varje transaktion. Ja, och de tar en liten katt oh, på varje transaktion. Men på grund av mobila betalningar så har de skapat en enorm användarbas. Ja. Så att Alipay används av ungefär 700 miljoner kineser idag. Oh. Eh, de har men... de ju i princip full penetration på alla så till ett städer. Ja, plus två, tre. Plus, plus två, ja, tre. Liksom. Ja, men... det, det är liksom, ja. där är det alla måste ha det i princip. Ja, det är ju det. Är ju, det är... Ja. Ja. De är ju lite mer av en monopol. Det finns ju bara Alipay och sen finns det WeChat Pay, Men det är, ja, De är så pass stora idag. Och hur står så. sig WeChat då mot Alipay? Uh, so, uh, WeChat Pay är, är mer begränsad på betalning endast. Så de har inte lika många distribution av finansiella mm. service och tjänster. Och totala värdet, totala värdet av antalet transaktioner är mycket högre på Alipay än vad en del av WeChat Pay. Ja. Så WeChat Pay använder man kanske för lite mindre eh, belopp, men lite större transaktioner. Men Medan Alipay köp, använder man för alla typer av inköp. Ja. Etc, etc. Så att om, man, om man summerar lite vad Alipay är, det är, ju liksom, det är en kombination av, man kan säga, det är lite Swish ja. <laughs> på ena delen. Uh, och Sen så har du alla Daily Services. Uh, och Sen har du A Klarna och Avanza. Allt uh, Nordnet. Oh, oh, just det. Nordnet. Ja, just Absolut. Absolut. <laughs> <laughs> ja, det, uh. det, det är en väldigt spännande kombination. Ja, visst. Men allt det här då ligger under det separata bolaget som oh. heter Ant Group. Oh. Det skulle ju börsnoterats här i november. Mm. Vad, vad liksom hände där? Mm. För det var ju också lite en känsla jag fick att nyhetsrapporteringen var att ja, men nu går eh, liksom statsledaren ut och säger att det här får inte ske. Mm. Mm. Men vad, vad var det som hände egentligen? Ja, um, Ant Group skulle ju egentligen um, bli världens största IPO. <laughs> För det hade nästan ett uh, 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 pre-money-valuation på nästan 280 miljarder USD dollar. Och sen skulle man ta in 30 miljarder USD dollar. Så totalt var det nästan upp till 320 miljarder USD dollar i totalt IPO. Så det skulle egentligen överstiga uh, Saudiarabico som världens största IPO genom tiderna. Eh, och egentligen så är det ju så att Ant Group den, den växer på bra. Bolaget växer nästan 40 och tjänar 35 procent i ebit. För distribution av finansiella tjänster det är en väldigt liksom, ja. höglönsam produkt. Men, eh, men om man tittar lite grann vad som händer i bolaget. det är ju den, nämligen så att Mobila betalningar den står för ungefär 40 procent av intjäningen. Och en annan 40 av intjäningen det är egentligen kreditlån till konsumenter. Och då är det väldigt intressant för, för Alipay då, eller Ant Group att de är egentligen en plattform. Så att när de ger ut eh, lånt, konsumentlån som Klarna, liksom avbetalningslösningar, så är det egentligen inte de som tar kreditrisken utan de egentligen förmedlar lånet från andra banker, så de är lite mm, mer en plattform. Okay, yeah. Så de gör credit scoring och sen gör de distribution och sen så matchar de till en viss bank och sen tar de ut en commission fee på grund av det. Ja. Uh, typ ett ländor då? Liksom. Ja, lite, lite mer som ett ländor. Ja ja, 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 precis. Förmedlar. Ja, precis. Uh, men det som hände då var nämligen att regulatorn tyckte att uh, du som plattform som, som, som tjänar pengar på att ge ut lån, <laughs> förmedla lån, uh, uh, att du inte tar någon, någon del av kreditrisken. Att det skulle då skapa lite moral hazard. Det vill säga att eh, en bidrag... De kan bara ge ut till alla. Ja, all exakt. Ge, ge ut till allt och alla och, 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 du, och du tjänar ändå pengar på att ge ut lån. Så, så du måste ju ha någon typ av kreditbegränsning. Och därför med så satte regulatorn en, en ny reglering som säger att även internetplattformar måste ta upp till 30 av kreditrisken. Ja gentemot 1-2 som du har med idag. Så det gör ju en väldigt stor äh, krav på egen balansräkning. Äh, att för att då måste ju Ant Group också ge ut ungefär 30 av sin balansräkning i, i, i lånedelen. där. Och därmed så, det kommer, om det här, liksom, den här marknadsrelationen träda i kraft, då kommer det ju avsevärt påverka Ant Groups tillväxt, ja. på, speciellt på kreditsidan. Men hur lång tid, när det blir implementerat och vilken grad det blir implementerat, det är lite mer en stegvis process. Så det kan vara att över tid så måste man komma upp till 30 procent, men att det sker under flera år ja. innan man kommer till 30 procent. Så vad men tror du? IPO det kan dröja? Innan de får till eller? Ja, men nu är det faktiskt så att nu måste man såklart räkna om caset, ja. för det här påverkar ju liksom, tillväxttakten främst i, i Credit Services. Eh, så att nu, får man, nu är ju IPOn försenad i sex månader. Men efter sex månader då, då ska det här bli mer tydligare ja. och då ska vi kunna få pissa in de nya regleringarna i själva caset då, i ja, okej okay. Så ungefär ett halvår kanske vi kan få lite mer klarhet i. Mm. Men, men det är ändå lite fascinerande, för ett stort bolag. Det har varit många investmentbanker ja, inblandade i en sån där notering. Ja. att man ändå inte eller Var man medveten om den politiska eventuella risken? Eller var det bara så att reg regulatorn snabbt som tusan såg till att få det där i hamn innan de blev noterade? Jag tror om man läser prospektet så var det finns en väldigt stor segment som du skriver just om regulation risk. Ah, okay. ja, för att det här, Hela fintechsektorn har varit ett föremål för regleringar. För tidigare så har det funnits väldigt många peer-to-peer-lån och, mm. och andra typer av konsumentkreditprodukter kredit, som har tagit ockerränta. Ja. Så det, det är verkligen ett föremål för regulations. Ja. Lite likt det här i Europa också, i USA? Ja, precis. precis. För sen så, annars så kan ni alltid bygga upp kreditbubblor i olika segment. Ja. Så man måste vara väldigt försiktig. Så I prospektet står det väldigt, väldigt tydligt att det finns risk för nya regleringar. Mm. Men jag tror det som hände var ju att man valde att, att implementera det här nu, innan IPO'n, <laughs> för att då egentligen se till att de ska vara med i IPO'n och få en bättre Pris. Ja, men det är faktiskt ganska rimligt. Ja, då, så att det inte ja. blir en hype kring bolaget oh, och, och sen, sen så kommer regleraren ja, precis. och så sätter stopp. Alltså, ja. oh, och då ja. droppar ju kursen extremt mycket. Ja. Um, så det var väl. Um, ah. ja, men, yeah, väldigt spännande bolag. Ja. Det finns ju många fler. Jag tänker vi ska hinna med lite Elektro, elektroniktillverkaren. Ja. Uh, Xiaomi. Xiaomi bara. Ja, visst. Men nu talar det någorlunda. Ja, men det, det, det ja. blev bra. <laughs> okay, Jag men eh, de är väl mest kända för att eh, producera elektronik? Ja, alltså, oh, smartphones. Smartphones, telefoner oh. ja. Oh. Inte så stora ännu i västvärlden? De börjar faktiskt bli relativt stora internationellt. Ja. Men vi kan ta lite bakgrunden kring bolaget också. Då. Ja. För att det finns väldigt många spännande paralleller med det bolaget. Så bolaget grundades egentligen 2010, <går> bara för Oj, tio år sedan. Alltså liksom. ja. i, I år så förväntas de omsätta nästan 270 miljarder CNY vilket är nästan 300 miljarder SEK. På, på tio år. Men, men det finns lite historia kring just det här bolaget för han som grundade bolaget han heter Lei Jun. Han är en väldigt känd kinesisk entreprenör. Han var tidigare VD för ett bolag som heter Kingsoft och han, efter det så var han också engelinvesterare i, i några av de här livestreaming-plattformarna. Han var också en väldigt tidig investerare i ett bolag som heter UC Web. Och UC Web är, kan man säga, en internetwebbläsare. Och, eh, grundare av det bolaget heter He Xiaoping och det är He Xiaoping som har startat Xpeng Motor Motors som har blivit väldigt eh, intressant. Jag tänkte säga att den är ganska <laughs> många som äger. Jag, jag drog in för den här podden bara ut en lista på alla ägda aktier den är den tredje mest ägda. Ah, ah. Eh, Xpeng, peng <laughs> mottalas det för mig. Men, ah, eh, ah. Eh, ah. Och det är elbilar ja, också? Ja. I, i, Kina. Ja, precis, I Kina. precis. Ja. Så, det finns, så ni, ni märker det. Så att det finns många framgångsrika entreprenörer som har sedan startat flera bolag ja. därefter. Då. Mm. Och Jun kan du säga, han är nästan som en Jack Ma i Kina. Inte helt, men nästan ja. som en Jack Ma i Kina. Och Han startade då Xiaomi 2010 och eh, därmed målsättningen egentligen tar smartphones till den stora breda ma massan. För 2010 då fanns det ju Nokia, det fanns eh, Apple, ja, det. Men, men, det, men det var väldigt dyrt med smartphones. Så att hans målsättning är egentligen att ta en smartphone till den breda massan. Och där så, eh, tog, så utvecklar han eh, Xiaomi-varumärket där man säljer egentligen en väldigt high spekt eh, smartphone och säljer till väldigt låg pris. Mm. Och där är affärsstrategin att egentligen man ska bara tjäna 5% marginal på försäljning av smartphones. Mm. Men i de här smartphones finns det förinstallerade appar som Xiaomi äger. Så det är ah. Xiaomi Store till exempel. Okay. Yeah. Då, då tar de 30 procent. Ja, det är där man har intäkter. Det är där man känner bra. Men, Men kör de det på Android-system eller har de eget operativsystem? Ja. I grund och botten ja. så är det ju Android, men sen så har de utvecklat sitt eget operativsystem som heter MIUI. Ja. Men det är väl en konfiguration av Android ja. Men inte som bygger på Android. Ja, men de är licensbetalande till Google ja. får man ju anta. Mm. Ja. Mm. Och, och, och sen så, det som man gjorde där förutom att egentligen bak kutta kostnader på marginalen så var det också så att de försökte kutta så mycket kostnader som möjligt på säljledet. Mm. Så att de gick ut och sålde mobiltelefonen direkt till kund och hoppade över till exempel distributionsledet och återförsäljarledet. För att om man tänker på kostnader så finns det egentligen väldigt mycket kostnader på säljledet. Så att en, en app på telefon kanske kostar 500 USD dollar för att tillverka men säljs för 1500 resta ja. <laughs> dollar och mycket på grund av det. Det är ju marginal på marginal för ledets Så då var liksom en strategi för Xiaomi att sälja direkt till kund eh, och därmed kunna kotta, eh, ja. kutta så mycket med eh, disputatörens marginal som möjligt. och Det blev faktiskt en väldigt stor succé för att eh, en Xiaomi-telefon idag, en 5G-telefon, eh, kan du faktiskt köpa för 1700 CNY, 100 megapixel-kamera. Vilket blir typ 2000 svenska kronor? Ja, 2000 svenska oh. Och det är ju inte liksom den mest high-end heller. Eh, och Det är i Kina såklart. Så ja. prisbilden är i Kina är ju mycket lägre än vad det ja. är här. då. Ja. Eh, och även till exempel, en, idag kan man köpa en 60 tum smart-tv i Xiaomi i Kina. Då, kostar 2400 CNY, cirka 3000 kronor. Oj! Så, det, så det, det är lite av den strategin. Och, och Det man gjorde från Xiaomi var att man började med smartphone och då byggde man upp en väldigt stark varumärke för Xiaomi för att man hade kunnat köpa så bra grejer för så låg pris. Ja. och Då byggde man ett nätverk som man kallar mi fans. Alltså det fanns många fans. Som, mm. som Apple-fans så fanns det väldigt många Xiaomi-fans. och Från att man byggt upp det här varumärket så började man expandera sin produktrange från bara smartphones till tv, till smartwatches, till äh, hemtronik, till vattenkokare till och med, okay. <laughs> till lampor, äh, robotdammsugare. Äh, så, så kommer det att bli ett brett liksom, elektronikbolag. Ja. Men äh, jag undrar också så här. Det finns ju en resande medelklass i Kina mm. äh, och om man bara reflekterar över västvärlden så är ju medelklassen köper in på det här varumärket. Storin som ja. Apple eller ja. Samsung mm. bjuder på. Mm. Deras mobiltelefoner kostar ju Förmodligen ungefär lika mycket att producera, men de bara lägger en betydligt mycket högre katt på det. Mm. För att du får varumärket, iPhone. Mm. Men, men, men vad, vad märker man? Liksom? Har de även penetration hos medelklassen? eller Vilka är det som köper mobiltelefoner? Jag skulle säga att alltså, Xiaomi... Det är... Eller är det största mobiltillverkaren i Kina till och med? Nej, det är inte den största. För Huawei är väldigt stora i Kina. Ja, så I Kina så ja. finns det Huawei, Oppo, Vivo Xiaomi. Sen Apple. Ah, Okej, okay. så typ fjärde plats. Den fjärde plats ja. i, i Kina på Xiaomi. Men om man, om man gör det väldigt enkelt. alltså Egentligen så är det ju eh, väldigt eh, högkvalitativa elektronikprodukter till den breda massan. Och man kan nästan likna Xiaomi lite som Ikea. Ah, Okej. Okay. Ja. Liksom, så ja. Ikea har high design men affordable prices. Ja och säljer direkt till kund. Och Det är egentligen samma, samma struktur. För Xiaomi, um, high value for money och affordable prices, säljer direkt till kund. Så det är ju många millennials, ja, ja. <laughs> studenter etcetera, et som då ja, börjar konsumera elektronikprodukter och vill behöva det till en väldigt bra pris. Ja. Det är de som köper Xiaomi. Men även idag är det väldigt många som köper, som köper Xiaomi, även om äh, man, man, har, man är i liksom övre meterklass, för att de har faktiskt väldigt bra produkter också. Ja. Så det är inte bara priset de konkurrerar på, utan de har faktiskt väldigt bra produkter. Och egentligen Det som vi har sett under en längre period är faktiskt att Xiaomi, ett sånt här bolag som Xiaomi, det är inte bara att den här affärsidén fungerar i Kina. Den fungerar globalt. Och nu i år så är det väldigt tydligt att den globala affären i Xiaomi står för nästan hälften av inkörningen idag. Ah. Och, och visst har de öppnat kontor i Stockholm, eller ska göra snart? De har precis öppnat upp en, en flagship store, äh, store. i Mall of Scandinavia i år. Ah. Och nu när man är i tunnelbanan och så vidare i Stockholm så ser man väldigt mycket reklam för Xiaomi och eh, som verkligen pushar på de internationella marknaderna. Och Anledningen till det är ju att eh, Huawei har ju haft lite problem med, med regulations och, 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 eh, och begränsningar för supply. Så därmed så kan inte Huawei expandera sin affär speciellt på mobilsidan så snabbt. Medan Xiaomi har klarat sig rätt väl i, den, i det om, eh, sammanhanget. Så Xiaomi har ju tagit mer eller mindre Huaweis marknadsposition globalt på smartphones. Men, och vad, vad, vad är skillnaden? För? För, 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 äh, för, äh, vad jag hängde inte med Huawei har ju haft problem, dels tänker jag med den eh, liksom 5G-tekniken, det har ju varit ett ja. ämne också. Ja. Men det är inte det så mycket som har varit problemet, det är distributionsledet för mobiltillverkningen. Eller vad är det som har varit problemet för Huawei? Uh, Huawei det, det är ju främst... Eh... Det är, det är både, både den här 5G-utrustningen, liksom, ja. eh, men även att Huawei inte då helt kan få de här um, um, komponenterna in på, ja, okay. på, på, på inköpen ja. för uppbyggnad av mobilnäten. Där. Skalbarheten? Och ja, nej, ja precis. Och, och därmed så, eh, blir de, då måste de ju ta lite steg tillbaka från den internationella marknaden. De kan ju fortsätta växa, växa och bli väldigt stora i den inhemska marknaden in, i in Kina, men att eh, globalt kanske är lite svårare för Huawei i det här ja. dagsläget. Och därmed så har ju Xiaomi tagit hajs position på smartphones-delarna. Och eh, nu, så, um, ah, nu så i Q3 så växte faktiskt eh, Xiaomis mobildel med nästan 47 Oh. och försäljningen internationellt växer 50 procent just nu. Och man kan ha ungefär samma marginal, även om den är väldigt, väldigt låg, då, men man kan bibehålla den även internationellt? Ja, det skulle faktiskt säga, att den internationella marknaden har man lite högre marginal. Okay. För köpkraften är ju lite högre internationellt ja. sett än vad det är i, i den inhemska marknaden. Så, att, så det finns en potential för en liten marginallyft för den internationella marknader nu ja. när Xiaomi expanderar ja. ännu större. Så att, nej, spännande! Men, ja. men, man märker ju liksom att det finns många otroligt intressanta bolag. Ja, jag, liksom, jag drog ut listan här. Mm. Nio är ju ett sånt bolag mm. som har fått väldigt mycket popularitet i år. Mm. Den aktien är ju tusen liksom procent upp. Ja. Lite av en turnaround vet jag att du pratade om ja. det här innan vi satte igång. Mm. Det finns ju en del sådana här elbolag, Xpeng. Li Auto mm. också. Mm. Det här är populära bolag. Mm. Och, och vi har tittat på hela den sektorn och, och följt den under en längre period. Och, och det som driver det, det är ju klart att Kina för det mesta har ju satt ett väldigt tydligt mål. Där 2025 så ska cirka 25 procent av all ny bilförsäljning vara elbilar. Ha, ha, ha. Och nu ligger Då boten. finns ju marknaden för... Ja, precis. Men inte av totalmarknaden marknaden, men av försäljningen ja. Så ska ligga på runt 25 procent. Ja. Uh, Kina har egentligen subsidierat hela elbilssektorn under en längre period. Så om man köper en elbil i Kina så får man subventioner. Som, uh, som mest var det nästan en tredjedel av priset. Ja. Uh, och även var, Kina gav ju mer eller Tesla <laughs> uh, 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 väldigt många förutsättningar för att de ska öppna upp uh, butik, eller fabriken i, i Shanghai, vilket jag tror de gjorde på ett års tid. Ifrån start till produktion, yeah. vilket är unprecedented snabbt. Uh, så hela, så, så, och där är jag väldigt tydligt på liksom, den här långsiktiga planeringen för att, uh, för att främja just elbilsektorn. Mm. Uh, och där så finns det några inhemska spelare som Nio, finns och Xpeng som är kanske pure EV-players. Men även så, om du kollar på Geely har de också byggt upp en flotta för när det gäller uh, elbilar i Kina också. Och det finns många flera andra uh, ev car startups just ja. nu i Kina. Så hela sektorn är ju väldigt spännande. Och det som vi har tittat på det är ju såklart att vi försöker hitta de här bolagen med väldigt starka marknadspositioner i hela segmentet. Så Det vi har faktiskt tittat på i det här segmentet är faktiskt elbilsbatteritillverkaren. Ah, den som levererar guldhackan? <här> ja, precis. Den som levererar själva batterierna. Ja. Och där finns det ett par bolag. och Det största bolaget heter CATL. Uh, och det är ett kinesiskt bolag då, baserat i Shanghai som egentligen har mer än 50 procent av elbilsbatterimarknaden i Kina. Och är det, även, uh, det finns det ett annat bolag, New Technologies, som är elsparkcyklar. Ja. Är de leverantör av den typen av batteri också? Eller? Uh, ja, fast då är ju uh, behovet av de batterierna betydligt mindre. Så okay, det sådana ja. Batteripack uh, det är ju ja. uppbyggnad av många, många små batterier. Liksom, uh, Ja, små, Mindre batterier? Ja, egentligen. Så det blir ju, så att I en stor bil så, finns, så, så är det ju en batteripack med många kärnor. Ja. Eh, Medan i en skoter så krävs det såklart betydligt mindre ja. eh, liksom horse ja, Jag bara tänker att hela den det liksom trenden mm. finns ju med där. Att vi ska mm. bli mer eldrivna i transportsektorn mm. generellt sett. Mm. Mm. Det är även en sån där Neo Technologies också upp 280 procent i år. Den är, om den är nionde eller tionde mest ägda de eh, amerikanska ADR som jag hittade ja, på Nordens plattform. Ja. Och Det där bolaget är väldigt spännande för det där bolaget kom faktiskt bara på börsen. Jag tror det var eh, 2018 eller 2019, bara för några år sedan. Oh, wow. Och Det där bolaget backades av en väldigt eh, etablerad fond som heter GGV Capital. Och GGV Capital investerade i Xiaomi, de investerade i Alibaba och de har investerat i Xpeng väldigt tidigt. Så det var, och GGV Capital är egentligen ett eh, amerikansk VC-fond. Oh. ja och eh, När det här bolaget då kom till börsen eh, runt den tiden så tyckte jag själv att det var väldigt intressant. Men det var ett lite litet bolag, för jag tror då var Market cap kanske 500 miljoner USD-dollar. Ja. Eh, men det är ju väldigt tydligt och det är det som vi börjar se mer och mer. att eh, Inte bara att det, finns, det är en bra produkt som fungerar för den inhemska marknaden. Men det är också en produkt som fungerar väldigt väl internationellt. Ja. Så att även nu idag så finns det en butik på Sveavägen. Jag vet inte om ni har märkt det? Det finns en, en butik på Sveavägen som just säljer eldrivna skotrar. Och det är från nu och de ser väldigt bra ut faktiskt. Ja. Eh, och eh, så att, Om ni är intresserade så kan ni faktiskt gå ja, till butiken ja. och, och kika på ja. elskotrarna där. Och eh, Det är också ett av de varumärken som tar en in internationell marknadsposition. För grund av det bolaget är internationella kineser, eh, och som är backade av internationellt kapital. Så de är, de är kanske ännu mer benägna att gå utomlands. Eh, okay. och, som du ser, liksom, ja. med Niu eh, och även som du, som du ser här med Xiaomi. Då. Ja. Wow, du, eh, spännande. Så här, jag bara säger ett namn och du har massa info på det. Det är otroligt fascinerande. Jag märker liksom att eh, du är väldigt, eh, du brinner för det här och eh, du har mycket kunskap eh, på området. Mm. Uh, Ginny, jag tror inte vi hinner gå igenom Nej. alla bolag som finns på den kinesiska <laughs> börsen, för då kommer vi hålla på i all evighet. Absolut, ingen fara. Far. Stort tack för att du kom hit till Sparpodden. Ja. Delade dels en bild över den kinesiska marknaden, men framförallt också många spännande bolag. Mm. Som jag tror vi kommer få se väldigt mycket mer av här. Både ur ett investeringsperspektiv, men också ur ett konsumentperspektiv. Mm. Och Jag skulle bara tillägga att som investerare så måste man försöka hitta de här needles in the haystack. Ja. Eller hur ja. Och det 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 som som är är är, väldigt väldigt viktigt för För oss som investerare är att verkligen att hitta bolag i rätt marknad. För att oavsett hur bra bolaget är, om den, ser man så blir det väldigt tufft. Så Därför så tycker vi såklart att man måste titta på marknader som har de här starka, fundamentala tillväxtdrivare. Så att när man ska titta, försöka hitta de här fina investeringsobjekten så måste man titta först in the right haystack. Ja. Och därför tycker vi att hela den här sektorn är väldigt intressant för oss att följa över tid. För att du har en så stark underliggande tillväxt i hela sektorn. Ja, Det summerar. Den, den kinesiska marknaden ur ett investeringsperspektiv väldigt väl. Jinning, mm. stort tack än en gång för att du komma hit. Tack, tack. Tack så och vill man läsa lite mer? Jag vet att ni delar lite case och sånt. Så ja. Nordic Asia äh, finns ja. det hemsida på. Ja, absolut. Vi, vi har nordicasia.com. Vi ja. börjar nu också såklart engagera mer oss på Twitter. Så ja. att det finns äh, Asia Nordic, <här> <heter> vi Nordic heter där. <här> och, och även på LinkedIn. Och Jag kan faktiskt nämna att vi kommer faktiskt ha en webbinarie om Xiaomi. faktiskt. Äh, det är främst till, till våra professionella investerare, men, men den, den är faktiskt publikt eh, Så, att, så att om ni är intresserade av att lyssna mer på hela storyn så har vi eh, en webbinarieinbjudan som ligger ute just nu på vår hemsida. Perfekt. Det är den 9 december, klockan 11. Så att, eh, det är lite limited seeze och sådär, så ja. men, men vill man höra mer så, så finns det en möjlighet. Och vi hoppas kunna göra mer ja. djupdykningar. Eh, i liknande. Snyggt. Nordicasia.com. Absolut. Härligt! Och till er som har lyssnat, stort tack för att ni hänger med. Hoppas det har gett er lite mer inblick i den kinesiska marknaden och de spännande casen. Med det sätter vi punkt för veckans avsnitt och ni vet att vi hörs igen nästa onsdag. Hej då!